fall, vi har en plan för det här rummet. Där får vi måla regnbågen. Ja, precis. Alla väggar. Vi målar regnbågen på alla väggar. Ja. Så hur ska vi börja? Vi börjar med ettan. Denna processen har jag jobbat på i några år. Jag har börjat filma men alltid fastnat och aldrig egentligen haft en fungerande plan. Det är min son Alvars rum och sedan den första stökiga bilden ni såg har jag bytt ut lite möbler, målat en regnbåge men aldrig riktigt fått ordning på kaoset. Idag blir det ändring. Jag har en plan, den ska genomföras och detta rum ska bli färdigt. Hej allihopa, välkomna till en ny video. Idag ska vi tapetsera. Detta är det kommer nog vara två delar på den här filmen. Jag har precis sprungit i trappan. Och det är för att jag ska göra om min sons rum och vi ska tapetsera, men vi måste också göra lite mer. Jag har fått sponsrad en tapet från Happy Walls som ni kommer få se sen. Det jag ska göra nu är förbereda rummet. Vilket är lättare sagt än gjort, för att det här är stökigt. Men på denna väggen, som är väldigt fin typ med sina berg och så, ska det ändå komma upp en annan tapet. Den är ju, alltså väggen är sliten, det är mycket hål och grejer, så att det är dags för något nytt. Här var tidigare en garderob som vi har plockat bort. Så där behövs lite ny färg. Jag funderar lite på att kanske ha samma färg som byrån här inne. Om det hade kunnat vara fint. Inte helt säker. Och planen är senare också att göra ett spännande rum i denna garderoben bakom. För att den är helt omöjlig att öppna ändå. Men det jag ska göra nu är att plocka bort det som känns som en miljon små stjärnor. Och spackla lite och fixa till sånt här. Det är annandag jul om det spelar någon roll. Så jag förbereder allting som förhoppningsvis ska jag måla imorgon, tänker jag. Nu kör vi. Sometimes we act like a fool, not aware we're troublemakers. Sometimes we try to be cool, not being givers, only takers. Stop for a minute, stop and breathe for a minute. Don't get over your head, try to listen instead, won't you? Kidding. Jag måste röja detta rummet helt. Jag vill inte. Det är så mycket saker. Men, och det kommer bli så stökigt i hela lägenheten. Men det måste göras. För nu har jag köpt takfärg. Och allt kan inte bli nerskvätt med takfärg. Jag har också köpt ny väggfärg. Grundfärg. För att den jag målade här på väggen. Här. Hade ju några år på nacken. Var väldigt tjock och svår att jobba med. Den tänker okej, det var en Lady Jotun färg, så de är ju bra. Den har nu förtjocknat lite i källaren under åren, så att, jag köpte en ny färg i alla fall. Jag vet inte om jag behöver en omgång till på denna, för att
Alltså tapeten kommer ju täcka ganska mycket. Så jag tror faktiskt inte att det ska behövas. Men jag ska titta lite på tapeten och känna efter och sätta den mot ljus och sånt. Den borde vara ganska täckad. Reklam för Happy Wall. Jag har använt fototapet tidigare och det är så enkelt. Man får instruktionerna väldigt svart och vitt. Och eftersom de redan har numrerat alla sådana här vådor så är det bara verkligen att sätta upp. Det mesta är att sätta upp den första vården. Den kräver lite finess för att man kan inte lita på väggar och tak och så. Nu ska jag bara klippa ut vådorna när jag ska göra det. Detta kommer bli så fint. Så att detta är vår nummer 2 av 8. He moves like a magnet, wearing holes in the carpet, counting steps to the back porch, same song from the screen door. He was a score on a mountain, waiting for a sign. Saker och ting har börjat landa i min hjärna hur det ska se ut. Jag vet att jag sa i början att jag hade en plan och det har jag ish. Hela tiden så medans jag tapetserar, medans jag håller på så liksom händer det grejer här inne. Det är en process liksom. Men jag har en hyfsad plan och framförallt så har jag, är jag mer målmedveten nu än någonsin att detta rummet ska bli färdigt. Så nästa steg
ska jag börja på redan idag, tänker jag. Jag vet inte hur länge det dröjer innan filmen kommer ut. För att dels så är det januari, det är en fattig månad. Jag ska försöka göra det så billigt som möjligt. Plus att det är lite bygggrejer, som, alltså jag behöver bygga grejer. Och jag brukar inte bygga grejer, jag vet inte riktigt hur man gör. Så jag kommer behöva lära mig göra saker. Hitta på något, hur svårt kan det vara? Men det löser sig. Vad kan hända liksom? Det kan inte bli annat än fel. Och då gör vi om det. Men tack så hemskt mycket för att ni tittade. Ni får jättegärna prenumerera, gilla, kommentera, dela videon. Kolla in Happy Wall för de har jättefina grejer där. Så ses vi nästa gång. Ha det fint.